Tjena allihopa, Olle här tillbaka med en ny video och god jul på er. Det är jag som är Ernst Kirchsteiger och jag önskar er hjärtligt välkomna till denna video. Nu är det ju som så här att om en minut, om inte nu, så släpps de nya så kallade footmusskorten. Eller de kallas inte det för i år, de kallas för freeze. Så vi får helt enkelt se vad det är, se om det är någonting nice och se om det är någonting för oss. För övrigt så är det footchamps. Jag har spelat 3 av 3 matcher. Jag spelar 3 av 3 möjliga matcher och 3 vinster. Det är nice. Vi har en minut. Så om en minut ska det alltså vara dags. Nu är klockan 7. Mani. Allting finns i packs. Standardikoner finns inte längre i paket. Utan det är prime. Oj. Freeze mani. Kampanjpaket. Åh, herregud alltså. Marquinhos, det där kortet ser inte dåligt ut alltså. 7, säkert om 80, 86 PSG-spelare. Jag har ju Mbappé, jag har ju Neymar. Om vi kollar på mitt lag, en Marquinhos kanske till och med hade kunnat gå in där fint. Det hade han faktiskt. Oj, så är det där manierkortet eller? Det är någonting för mig, 110%. Ja, ah, där är ingen som har packat honom ännu. Det är ingen som har packat manén alltså. Här är en lycklig kille som har gjort det. Alltså, ni ska bara veta hur bra mané är alltså. Fast det är inte så... Nu ska se hög låg. Har han annorlunda work rates eller? För de har dratt ner hans pace lite. Jag får mig att hans informkort hade 95 i pace och rörlighet 96. Det här kortet ska vi definitivt se ut för alltså. Någon har lagt ett bud på 700 000. Vi ska se om det är... Nej, där är bara en uppe på marknaden. Det där Marquinhos-kortet såg väldigt, väldigt spännande ut. Och så har Bernardo Silva, tror jag vi hade. Bernardo Silva och Casemiro, alltså som mittback. Bolassi målsättningar, Everton. Det där kortet kommer vara rätt bra. Han kommer ha fasta skills också. Som ni ser, det här kortet kommer vi definitivt att grinda oss åt. Vi har icon swaps också. Herregud, det här, denna promo kan vara en av... Om inte den bästa i år. Jag minns ju, de hade den här, vad heter den? Foot Summer eller vad den hette. Jag är helt förvirrad nu, jag kan inte ens gå vidare med menyerna alltså. Truppbyggarutmaningar och sen så har vi då... Nemanja Vidic, den där är faktiskt bra. Här är bra paket. Vidic är bra, Hagi skulle jag inte gå till för. Ja, den där kan vara rolig. Rijkaards midcourt. Henrys kort, väldigt bra. Okej, det var inte så många alltså. 1 av 3 standardikoner. Den här kan vara riktigt bra. Om inte denna är bättre alltså. Medelikon 89 plus. Det kan faktiskt vara någonting. Tänker Vidic kan man få relativt snabbt också, tror jag. Och jag tänker man kan ju göra Vidic och sen så kan man ju ta... Kan man ju lägga på mer. Så hur många poletter är det totalt? 17. Är det, hur många, vi ska se hur många poletter där är totalt. 9, 10, 11. Okej, så vi får 11 nu. Och sen så nästa säsong så antar jag att vi får resten då. Ja, vi måste, jag tror vi måste kolla på det här. De kommer ju släppa det här varje dag liksom. 4 dagar är den ute visserligen. 84 passningar också. Den här killen ser riktigt fin ut. 80 rörlighet som CDM också. Det här kortet är sjukt bra. Vi ska se 86. Jag ska bara se vilken rating det blir. Har vi 85, så vi är lite off. Jag tror vi behöver någon till. David Silva. Han är 83. Jag tror vi har lite 84 och sånt där i transferlistan. Vi har en Schmeichel. Vi har viruset. Ah nej. Jag är ju sjukt sugen på att införskaffa mig det här manékortet. Sen så behöver vi en PSG-lärare också. Så här på Footbin så ser vi då alltså alla som har fått ett kort. Vi har då Sané, Golovin, Rodriguez, Nani. Kan ju visserligen vara lite intressant. Väldigt, väldigt billig. Väldigt billigt kort. 5-star skills, 5-star weak foot. Faktiskt rätt bra stats. Fruktansvärd stamina dock. Nej, det är bra kort alltså. Jag gillar promon än så länge. Verratti kom nyss in. 450 000. Och så har vi givetvis Mané också. Men det där Marquinhos-kortet såg faktiskt väldigt, väldigt bra ut. Vet inte, alltså jag kommer ju få behöva hålla på och mecka här va. Vi skulle visserligen typ kunna vänta tills imorgon. Han har ju...
Han är ju där i 4 dagar, men det är alltid kul med en spelare som man kan ha i sitt lag. Så i alla fall, ni får ta och kommentera där nere ifall ni vill att jag ska ta och göra honom. Han passar in mitt lag då jag har Neymar och Mbappé. Så han passar väldigt, väldigt bra in. Jag skulle kunna sälja Kanté, få 400 000 mynt för Kanté också. Och så får vi helt enkelt bara se imorgon vad som väntar oss. Så då ska jag lova att det kommer att bli lite mer julkänsla. Så nu får ni ha det så bra. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och så syns vi som vanligt i nästa video. Ha det!